En verklighetsbaserad problemlösning. Anders hyr en bil ett dygn. Enligt prislistan, vad kostar det om han kör 300 kilometer? Och korttidshyra där ett dygn inklusive 500 kilometer, 620 kronor. Okej, okay, över kilometer är det 1,95 per kilometer då. Han har kört bara 300, så det betalar han inget mer än att 620 kronor. 400, det är fortfarande 620 kronor. 60 mil betyder 600 kilometer. Det betyder, betalar han 600. Jag skriver koder, kostnaden. 600 addera med 1,95. Multiplicera med skillnaden mellan dem är 100, så har jag 100 där. Det vill säga, nej, 600 sa jag nu, 620 ska det vara. 620 addera med 195. Så har jag 5, 1, 815 kronor.